Sista augusti, den riktiga nyårsaftonen. Det är nu allt börjar om. Det känns i själva luften. Nu faller löv och frukter, allt tar slut och föds på nytt. Det där vet alla växter, alla svampar och alla djur. Alla utom människodjuret som envisas med att fira nyår när allt ligger livlöst under en grå snöhög i Arlöv. Men det är nu det borde vara ring, klocka, ring och lustiga små hattar på. Det är nu de nya chanserna uppstår. Att flytta till en ny stad, att träffa nya vänner, att hitta en ny, orimligt dyr bostad orimligt långt från den nya stadens centrum. Att börja på en ny kula och på en ny skola. Folkbildning, utbildning, gemensam kompetens. Den bästa medicinen mot inbildning och kunskapsresistens. Att tänka själv är förstås en viktig ingrediens. Minst lika viktigt är att våga lita på det andra vet. De som forskat, slitit, jämfört, tänkt och kämpat för att veta det de vet om oss och vår planet. Det där fattar alla djur och alla växter och alla svampar. Alla utom människosvampen. Den suger i sig lite urskiljningslöst, litar inte på någon, källor är så pretentiöst, men refererar samtidigt hejvilt åt alla håll. Ja, så du som är zoolog säger att det där är en myrstack, det var inte det jag såg som stod på Flashback. Men vi har varje år och varje dag unika nya chanser att bryta dessa mönster. Söka källorna, hitta dem och själva bli de säkra källorna som andra sedan söker, hittar, öser ur och blir. Det där vet alla djur och alla svampar, alla växter, även människoväxten vet det. Innerst inne. Hur samarbetet fört oss vidare. Survival of the fittest var survival of the nicest. Inte individer med bäst anpassningsbara gåvor, utan vi med samarbetsförmågor. Det där vet alla. Precis som alla vet att det är valår varje år och nyår varje dag. Vi glömmer det bara lite för ofta och firar det lite för sällan. Så gott slut, gott nytt och framförallt gott mittemellan.